Jag tror att första gången jag blev osäker på mitt utseende var jag bara 10 år. Jag kommer ihåg att killen hade börjat snacka om klassens snyggaste tjej och vem de skulle fråga chans på rasten. En av tjejerna började prata om en annan tjej i klassen. Alla killar genom henne bara för hon är så himla smal. Det kom fram att hon bara vägde 34 kilo. Jag tror jag vägde runt 37 kilo då. Och även fast hon var säkert 7 centimeter kortare än mig, så kom jag ihåg att jag tänkte, om jag väger 34 kilo, kommer killen fråga chans på mig då? Jag var bara 10 år. Sen gick åren. Jag hamnade i ett gäng med tjejer. Tjejer som jag avgudade mer än alla andra. Vi hade jättekul ihop, skrattade, var glada, hängde, ringde varandra och umgicks hela tiden. Men så blev det ofta ett skitsnack. När ena tjejen gick var det alltid hårda ord och orättvisa ord som sades. Som alla pratade om. Även från mig. Hon hade ingen chans att försvara sig. Samma sak hände säkert mig också. När jag gick så pratade alla om mig. Och dagen efter så vet jag att folk viskade framför mig. Vi jämförde oss hela tiden med varandra och tävlade hela tiden mot varandra. Vem som hade snyggast kläder, vem som hade ny frisyr, vilken kille som gillade vem och så vidare. Men en dag orkade jag inte mer och bröt mig loss. Jag kommer ihåg att jag blev utfryst. Snacket fortsatte. Jag gjorde allt i min makt för att försvara mig, men ingenting hjälpte. Killarna började fråga, varför hänger du inte med de här tjejerna längre? Och jag hade inget svar. Jag fick gå ut på jakt för att leta nya vänner. Och en dag så hittade jag de bästa. Det var inget skitsnack. Vi skrattade, var glada. Vi tog dagen som den kom. När jag var 23 så sökte jag till en stylistutbildning i Stockholm. Jag kommer ihåg när jag fick svaret att jag hade kommit in och jag blev helt överlycklig. Det tråkiga bara var att jag var tvungen att lämna alla jag älskade, min familj, mina vänner, allting för att flytta upp. Jag kommer ihåg att jag upplevde Stockholm som den vackraste staden jag någonsin hade sett. Men det finns också en baksida, just också i min bransch. Det är väldigt många vassa armbågar, folk gillar att klättra på varandra. Jag kommer ihåg att jag kände mig jättekonstig, annorlunda. Och inte som alla andra. Jag kände mig vilsen och gjorde allt för att passa in. Jag klädde mig på ett visst sätt. Uppförde mig på ett visst sätt. Kommer ihåg att jag hade ångest för jag såg ut på ett visst sätt. Jag skulle vara vältränad. Ha snygga kläder. Perfekta håret. Allt skulle vara perfekt. Jag kommer ihåg att jag kände hur osäker jag var. Jag kollade mig själv i spegeln flera gånger om dagen och kände inte igen mig själv. Det var som att det stod en helt annan människa framför mig. Efter ett år eller två så började jag lära känna folk. Underbara människor. Vi skrattade, vi hade kul. Och jag började få komplimanger. Du är så himla rolig. Gud vilka fina ögon du har. Du är den perfekta kroppen. Du är bäst. Jag gillar dig. Jag älskar dig. Du får mig att må bra. Att jag får någon att må bra, det gör att jag mår bra. Att tjejerna som sa det till mig fick mig att ändra uppfattning om mig själv, det är värt allt. Vi måste sluta snacka skit om varandra. Vi måste vara snälla mot varandra. Vi måste sluta vara ytliga och gilla personer för den de är. Det är det enda sättet att få bort alla förtryck. Vi måste börja ge varandra komplimanger. Vi måste boosta varandra. Vi måste vara glada åt varandras framgångar. Inte hela tiden tävla mot varandra. Vi måste stå starka på 2 ben. Då var jag bara 10 år. Nu 18 år senare så står jag här. Ska jag behöva tagit 18 år att hitta mig själv? Älska mig själv. Och lyfta mig själv. Börja idag. Lyft någon i din närhet. Var snäll mot någon du inte känner. Ge någon en komplimang som kanske behöver det.
Med utslag i hela kroppen och i min tonår så var det väldigt tufft för mitt psyke. Samma period så skilde sig mina föräldrar och skolan gick åt helvete och jag fick körtelfeber och allt möjligt. Det var väldigt mycket.